Stegräknarna används både inom forskning och i samverkan med omgivande samhället. Med hjälp av stegräkning kan man styra sin fysiska aktivitet. Och när jag började startade vi med att mäta 1000 barn i sydöstra Sverige. Och samtidigt mätte vi barn i USA och i Australien. Och detta blev då baslinjen som vi har använt oss av när vi har gjort långtidsuppföljningar. Och där kan vi då se att den fysiska aktiviteten har förändrats. Och i våra studier ser vi en minskning på 25% på tjejerna i årskurs 8 och 30% på pojkarna i årskurs 8. Vi har ju också gått vidare och försöker ta reda på vad kan det bero på att den fysiska aktiviteten har minskat. 2017 då ställde vi en fråga till de här 600 personerna som var med i studien. Och så ställde vi tid i smartphone-användande mot fysisk aktivitet med ett objektivt som steg. Och då ser vi att det finns en korrelation där.